här är en riktigt tung dag idag. Lilla jämtunstiken Saga fick somna in igår kväll. Nu har hela framtiden framför sig. Och vad som hände vet jag inte. Hon har rymt hemifrån. Och kom hem. När hon väl kom hem så var hon så i dåligt skick. Och så fick åka in med till veterinären. Och hon hade så mycket inre skador. Och krossat boblad och allt möjligt vad det var. Så att vi fick fatta ett beslut att låta henne somna in igår kväll. Så det var en natt med en liten portion sömn och mycket tårar. Jag trodde inte att jag skulle ta det så fruktansvärt hårt, men det gör man. Man tror inte det, men trots att de var bara 1,5 år så hade flera trevliga jaktminnen tillsammans. Och så sent som för ett par veckor sedan så fick jag skjuta första älgen på ståndskall för henne. Och för att hedra lilla Saga, en fantastisk gotik som hade allt som jag tror skulle kunna bli väldigt, väldigt bra, väldigt duktig. Hon hade fint sök, hon hade klockren återgång. Gud vad skönt, spelar ingen roll om man har löfter här i 5, 6, 7 kilometer. Så ingen vägspringning, ingenting som kom tillbaka. Hon hade rovdjursskärpan, skällde björn vid flertalet tillfällen. Hon skällde några ståndskall också. Och lyckades skjuta en älg på ståndskall för henne. Lennart fick på premiärdagen fälla en jättefin 15-taggare på sakta gångstånd. Kom aldrig vart så förvånad. Bara hört, bara öser på. Bara eka i bergen när hon drog iväg. Så att ni ska få följa med och titta. Det är riktigt, riktigt tufft, men så här är man, vet ju att hundarna lever farligt, men att de lyckas smita hemifrån och förelycka sig är ju helt tungt. Men jag vill hedra lilla Saga med den här filmen. Ni ska följa med och titta när jag fick skjuta första älgen för henne på ståndskall. Då var det glädjetårar och nu är det sorgetårar. En sån här kalv, det kan bli gå och stå rätt. Det är första riktiga ståndskall, kan jag säga, med Saga. Du har fått skjuta en älg, hon haft några ståndarbeten och det skjutit på gångstånd för den flera gånger, men vad händer nu? Upptag nästan på en gång. Det såg ut att vara två ensamma kalvar som gick iväg några hundra meter, sen går iväg här
gick in i en ungskog, några hundra meter. Och efter en stund så kommer de tillbaka, kommer kalven tillbaka här. Och tänkte det bara passa på. Och det gick jättebra, fick ett fint läge. Och första ståndälgen, trots att det var ett väldigt kort ståndarbete, kanske bara ja, typ 10 minuter någonting. Men ett bra läge, hon gjorde ett bra jobb, så då fick hon belöningen också. Kalaskul. Yeah.